Man vill någonting och man tycker att någonting är för jävligt och så försöker man göra något kul av det. Gärna dra andra i smutsen lite grann, som förtjänar det. Det är många som förtjänar att dra sig i smutsen. Jag tycker att svenska journalister är jävligt flata och snälla oftast. Väldigt sällan det är följdfrågor som gör att makthavare och andra ens funderar på att tappa skägget eller byxorna. Men varför gör du inte samhällsprogram? Det är ju en logisk koppling, alltså, om man vill sätta dit makthavare. Det var en bra följdfråga däremot. Jo, men det kanske jag gör sen. Men humor är ett jävla bra sätt att peka på saker också. Jag tycker att makthavarna har det lite för lätt på något sätt. De kommer undan lite för lätt, faktiskt. Och så är det då Sölve och några till som åker dit, va? Sigvar får upprättelse. Och, ja, det svenskar är rätt snälla. Och det är synd, tycker jag. Men det är något göteborgskt, tror jag. Det har alltid varit mycket så här vänstervågar och man ska slå mot de stora. Mm. Jo, men det är alltså de här pionjäråren på lokalradion som jag pratade om. Det var ju ren vänsterinriktning, får man ju säga. Eftersom motsatsen finns ju inte. Det finns ju ingen folkpartistisk humor eller moderat humor. Jag menar, det är klart, tycker man att det är för jävligt att politiker är korrupta och så, va? Då blir det ju vänster. Men det finns ju inget, vad skulle det vara annars? Jag söker Tom Mjälte. Mjälte? Det är Tom Mjälte? Ja. Tjena, Bengt Wernerud i Trollhättan, en av dina favoritläsare. Eller, ja. Jag läser alltid. Vad snäll du. Ja. Du, det är så gott att du tar till med släggan ibland. Jag tänkte framförallt på den här som du skrev med Pernilla Emme. Ja, just det. Det var verkligen på tiden att någon tar ifrån där. Alltså. Tycker du? Ja, det tycker jag. Härligt. Det ser ut som en gris. Ja. Det är rätt, det är rätt, Bengt. Att få dem vara med i tv, sådana där grisar. Ja, precis. Ja. Men kul att du ringer. Mer sånt, tycker jag. Vad schysst. Ja. Jaha, det var kul. Det är så jävla mycket dåliga artister och fula, framförallt, tycker jag. Ja, usch, ja. Nej, men vad schysst att du jag har så här tipstelefon här. Så jag sitter med ettan telefon. Jaha, du... Man ska slå ettan till Aftonbladet så här. Det var ju ganska elakt egentligen, är det? Det här var jag med? Ja. Ja, det var det. Ångrar du dig? Nej, det måste väl dela kulande, hur? Jag vet inte. Det var väl lite övertramp. Ja, men... på en stackars oskyldig sångerska för hon ser ut. Nej, men jag var inte så ut. Hon är en framträdande, liksom. Jaha. Du har ju skrivit den här boken om svartskallarna. Ja, just det. Du är liksom inne på det med rasismen och så, va? Ja. Jag menar, det är klart. Det går ju en gräns mellan vanlig rasism och det här som du håller på med då, med Pernilla Emme. Men exakt var går den gränsen? Det är ju mer sånt man funderar på då, tycker jag. Oh, men det är sant. Du blir ju inte glad om man kallar dig för en liten tjock käppkines, till exempel. Nej, men så att, måste man ju kunna ta sånt, liksom. Ja, jag tycker att sånt här platsar i tidning som Aftonbladet. Jag vet, men du, jag kan inte prata med dig, för jag har en sån här tipstelefon som du ringer på. Jaha. Dessutom har jag besök här också. Ja, idag. Kör ihop så där. Ja. Ja. Ja, men ring mig gärna en annan dag på måndag för att ja. Då är det mycket lugnare. Måndag före 9? Ska vi, nej, inte före, men jag kommer 9. Jaha, men jag slutar då till det. Men... på morgonen? Ja. Jaha. Jag slutar sändningen då alltså. Jaha, vad jobbar du på? Morgonpasset. I? P3. Ja. Men vad heter du egentligen då? Stefan Liv. Okej. Men jättebra. Mm. Ha det så bra, Stefan. Ja, lycka till. Ja, samma. Hej. Är det tipstelefonen? Ja. Jag har ett bra tips här, så. Ja, berätta. Tom Hjälte kommer att vara med i morgonpasset på måndag. Va? Han kommer att snacka om grisar bland annat. Ja. Hörru? Ja. Är Stefan? Ja. Du spelar inte in, va? Jo då. Det får man inte göra. Det får man inte. Nej, det får man inte. Lät på. Ja. Man måste få vara lite ful i den här branschen. Alltså. Usch. Ja. Om du gör det, då tycker jag det är jävligt dåligt. Tycker du det? Hamnar jag på utelistan då? Nej.
Jättekul. Ha det bra. Hej. Hej. Aftonbladet. Är det tipstelefonen? Ja. Jag har ett bra tips här, så. Ja, berätta. Tom Hjälte kommer att vara med i morgonpasset på måndag. Jättekul. Ha det bra. Hej. Hej. Men det var ju han som var provocerande på något sätt. Men jag ringde upp honom och lurade honom rent. Jag blåste honom på ett sånt här Lennart Svansätt nästan. Fick honom att framstå som en liten fascist. Och jag tycker det är jävligt märkligt att en tidning som Aftonbladet har den typen av journalistik. Som ändå, Aftonbladet ska ändå stå för någonting folkligt förankrat. Sen ville han till och med sätta in mig på utelistan då, men då hade väl ledningen för Aftonbladet fattat att det kanske var fel grepp. Så jag hamnade på innelistan sen istället. Hur kändes det då? Det var väldigt kluvet alltså. Det var väldigt konstigt att vara på den innelistan alltså. Det kändes fel. Faktiskt. Väldigt fel.